det ska ju inte vara en belöning att de ska springa fram till folk och få gos och kel och liksom oj, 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 oj. Då blir det en förväntan. Hej och välkommen. I programserien Hundskolan får du följa med när vi gör våra hundskolereportage i tidningen. Du tittar nu på en kortversion av den här filmen. Kolla gärna på våra erbjudanden om att bli prenumerant för att se alla våra filmer i fullt format, få tidningen hem i brevlådan och innefattas av vår jägarförsäkring. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Hundskolan. Idag ska vi prata om hundens förväntan. Ja, Kent, om man har en stark och livlig jakthund, så hur kan man bäst hantera hundens förväntan i vardagssituationer? Ja, det finns ju flera situationer här som där de går igång på förväntan och kan göra situationerna till nästintill jättejobbiga. Dels vid mat. Att de får mat, de börjar hoppa och studsa och leva rövaren inne i köket. Det kommer folk. Och där ska ut genom ytterdörren. Vi har ut ur hundgården. In i hundgården är de inte lika livliga. Men ut ur hundgården. Och sen det kanske största problemet är när man ska ta ut dem ur bilen. Om vi tar det här med besök då. Hur vill du att en sån situation ska vara för hunden? Vi har gjort så här att vi låter inte hundarna komma ut och hälsa på när de är äldre. Men då börjar jag med att lära dem att när det kommer folk och besöker oss och vi har valp, så får valpen komma ut och heja på dem. Men jag vill inte att folk de ska inte kela och gosa och heja så mycket på hunden, utan han kan få komma ut och nosa. Och sen tar jag in han in i hundrummet. Och det som är fördel med att styra upp det här hejandet, det är det att du får oftast bort skällandet också. Om jag har gått in och sagt åt hunden, stanna där du, jag går ut och möter folk. Då har jag tagit kontakten med dem. Och hunden får ha en liten tillbakadragen roll. Och då behöver inte han skälla heller. För det är jag som går och hälsar på folk. Oftast när de skäller det är att de varnar. Liksom, nu kommer någon. Och så börjar vi skälla. Det är tyst nu. Och så blir det bara liksom så här. Men hur hanterar du när det kommer besökare hem till er så att de inte blir de som sprallar upp hunden och så att säga? Hur hanterar ni det? Jag säger ganska rakt på att bry inte om hundarna. Låt dem nonchalera hundarna. För att det ska inte vara en belöning att de ska springa fram till folk och få gos och kel och liksom oj, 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 oj. Då blir det en förväntan. Utan bry inte om hundarna. Sen tar vi in dem och så lägger vi in dem och så är det lugnt och stilla. Okej, men sen när du ska ut i dörren då, hur gör du då? Komma ut på gården så att säga? Men varp då, jag börjar ju lära dem att jag sätter på dem koppel innan jag går ut. Och då ska det inte vara någon brottningsmatch eller någon massa. Sitt. Lugnt, sätter på han halsbandet och så har vi lite kontakt med varann. Och sen öppnar jag dörren. Och då får han inte heller rusa ut. Och då kan jag hålla lite grann på bröstet här. Och ja, vad bra killen. Så ja, hopp ut. Så att jag ger tecknet att de ska gå ut. Och varför jag har så där? Jo, bor jag på ett ställe där till exempel bor bland stugbyn där det är mera folk. Och hunden springer ut och ställer till massa ord. Eller springer ut på vägen. Här hemma är det ju en annan sak. Men det ska vara kontrollerat. Och har jag det hemma och på det här att det är kontrollerat, så blir det den här konsekvensen att vara så varje gång. Sen när hundarna har kommit ut på gården då, de är där ute. Hur hanterar du den situationen då? Ja, nu är det ju så att det är ju, förutsättningarna är olika för oss.
Vi bor ju ut på landet. Hundarna springer ut. Men jag samlar ju upp hundarna utanför dörren och säger, gå in och lera sig. Stanna här nu. Så öppnad eventuell bildörr då. Men bor man till exempel i lägenhet så sätter man ju på koppel innan man går ut. Och så tar man och går med dem ut för trappen då. Men redan i och med att du har styrt upp det här innan med det här att du har satt dem, då är de ju samlade när du går ut för trappen. En annan situation som kan skapa hög förväntan hos hunden är ju när de ska ut ur hundgården. Så. Hur ser du på det? Hur hanterar du den situationen? Jag jobbar jättelugnt då. Jag går dit, ställer mig gärna utanför dörren och står bara rakt och stilla och helt säger ingenting i stort sett. Och det här har de ju lärt sig. Att håller de på att hoppa och studsa, då får de inte komma ut. Utan när de har lugnat ner sig och då sätter jag upp handen och ska de sätta sig. Och nu är det 4 stycken i hundgården oftast. Jag öppnar grinden. Och de vill ju ut. Men ingen har ju fått klartecken att gå ut. Det här gör ju jag som ledare för flocken. Jag får jättebra kontakt för de tittar jättemycket på mig. Ja då, det är min tur, det är min tur, det är min tur. Okej, har du några bra tips utöver det vi har pratat om nu som du vill dela med av just gällande förväntan så? Vad än som händer. Behåll lugnet. Ett tips när det gäller i bilen. Det är det att de läser ju att nu far vi ut på en skogsbilväg. Nu blir det jakt. Men far ut på en grusväg. Stanna. Öppna luckan. Öppna grinden. Och så sätter du bara utanför bilen. Och kan ta en termos en macka. Och sen händer ingenting. Så far vi hem. För att för begränsa hundens förväntan att övergå till någon form av stress så börja med valpen, tidigt med valpen, att försöka hålla igen han när det gäller de här momenten. Jag ser det här med hundgården där jag öppnar grinden och går en bit ifrån dem och så säger jag namnet på dem. Det är ju framprovocerat att de ska sitta still. Men det här är ju svårt. Men det här har ju tagit steg för steg för steg för steg. Och då kan jag få hundar som sitter still. Ett tips bara. Att provocera. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Jag kan ha en godis och visa sitt. Och så kan jag trätt koppla över armen. Det får ju vara en balansgång det här med valpen. Han ska ju inte bli rädd för folk. När jag ska ut och jaga nu till exempel, så blir, om man börjar plocka fram jaktprylarna och så här, så blir ofta hundarna liksom uppspel då. Nu vill de komma ut och så här. Och, hur hanterar du den saken? Och det lär du ju dem att sitta still och framförallt, de tittar på det.